här skulle aldrig varit så skarpa och så tydliga om han inte haft blixt på de här. Alltså Lars var ju en oerhört, jag skulle säga att han är djupt samhällskritisk samhällsskildrare. Han ville liksom aldrig skriva folk på näsan eller så, men det är ju det är en sån enorm skillning av kommersialismen, av vårt nutida västerländska samhället, var vi är på väg. Och jag tror verkligen att man får sig en tankeställare när man ser de här bilderna idag. Mm. Vilken väg vill vi? Vilken vill vi ta? Mm. Jag tror att det är så här att vissa fotografer är födda precis i rätt ögonblick. Men sen är det naturligtvis också så att Lars Thunberg, uppvuxen på Dammsvedjan i Borås, det var det absolut optimala folkhemmet. Det var så mycket folkhem som det kan bli i Sverige. Alltså drömmen efter andra världskriget att få skapa sig ett eget hem och allt det där. Och där växte han upp, väldigt lycklig kan man anta. Och så ser han då med förtvivlan vad som händer 30 år senare.